bort. Nu är det på med alla fin grejer som har legat och vila hela våren. Det här är ju en lyxjobb. Prova nytt rör som heter Fresco i år. Ser bra ut i alla fall, ingen aning om. Du har ju kört lite på 80 år ju. Ja. Det funkar. Ja. Men flångigt, för fan vad fint alltså. Fan, kör vi original än så länge. Krockas under där. Nice. Skinnen fastnar fan på bakskärmen. Går det? Fastnar i bakskärmen. Har du tejp limmar eller? Ja, ja. Safety cops. Nej, igen. Nej. Jag sitter bara fast igen. Jag är ärligt, jag sitter tvär. Nej. Nej, jag orkar inte med. Det är taktik. Jo, det funkar. Alltså, kan vi göra det? Vad du eventuellt ska göra med däcket? Ska du byta däck då? Ja. Då ska du bort med hjulet, ta av ju däcket. Den som fuckar över ställningen som vek sig. Men 14.50. Och då strular framhjulet ganska mycket. Så. Hallå. Ida, bjud lite. Bjud. Ge dig. Ja, nu står man här och försöker komma på exakt vad man ska packa inför helgen.
Ja. Ska du med? Ska du med? Så, nu har jag fått in resten av alla kläder i tvätt och på upphängning, så nu ska allt vara klart, tror jag. Allt packat så fort jag slutar jobbet imorgon, så börjar den ner till Hässleholm, kommer såklart inte hinna gå några spår, vilket känns där, men ja, första tävlingen, får se hur det går. Tar helt som det kommer, är nöjd när man kommer i mål, att allt håller och funkar som det ska. Så jag kommer inte ha tillgång till internet eller så vidare i helgen, så jag kommer inte kunna lägga upp något efter första dagen. Vi kommer få summera till ett längre avsnitt från både första och andra dagen senare i veckan, veckan efter. Tills dess så säger jag lycka till alla som ska köra, och även alla polare i Cross SM som går samtidigt. Så hoppas jag ni följer live-resultat på nätet, och så hörs vi efter helgen.